Jag är alltså trollkarl, jag har världens bästa jobb. Jag får åka runt i Sverige, numera till och med Europa, lura människor och tjäna pengar på det. Typ som mäklare, vill jag säga. Mina trick är bättre än mina skämt. Jag ska ta er tillbaks ett antal år i tiden där allt började. Jag var 12 år gammal. Min första show. I källaren hos mamma och pappa. Min familj var där. Mamma, pappa, systerbror. Och jag hade gjort en låda i papp. Magishow. Och de satt på campingstolar och åt popcorn. En fin detalj. Jag hade med några kort. Jag hade med 1, 2, 3, 4 och 5 spelkort. Korten var stora för händerna var ju små. Jag var ju 12 år gammal. Det som hände var följande. Jag tog ett kort och lade lådan. Jag knäppte mina fingrar. Och mitt framför ögonen på familjen var det fortfarande 1, 2, 3, 4 och 5 spelkort. Och publiken och sa, fantastiskt! Nej, ni ska säga fantastiskt! Det här funkar inte. Vi tar det från början. Min första magishow. Jag var 6 år gammal. Magishow. I källaren hos mamma och pappa. Alla mina vänner var där, förutom familjen, och satt på campingstolar och åt popcorn. Vill du bara säga det? Ja, jag hade 1, 2, 3, 4 och 5 spelkort. Korten var stora, för händerna var ju små. Eller hur? Jag tog inte ett kort, utan jag tog 2 kort och lade i lådan. Och nu var det ju... Nej, men det är ju... Titta, nu börjar jag få lite hårdare uppe. Nackten när man jobbar på... Jo! Det kommer med åldern. Jo, i alla fall. Jag låg ett... Hallå, ta det lugnt nu. Det, så. Ja, hon... Vart hittar ni henne egentligen? Så. Jo, det som händer var följande. Jag tog 2 kort i den. Men här är fortfarande 1, 2, 3, 4 och 5 spelkort. Och publiken de sa... Nej, inte... 30 sa fantastiskt. Nu är vi tillsammans. 1, 2, 3. Ja, men jag är inte helt nöjd ändå. Vi gör det en gång till. Vi tar det från början. Min första magishow. Jag var 2 år gammal. Magishow i källaren hos min pappa. Alla var där. 400 personer. Och de satt på popcorn och åt campingstolar. Nej, tvärtom var det jag. Jag hade med några spelkort. 1, 2, 3, 4, 5 spelkort. Korten var stora för händerna var små. Mm. Jag la 1 kort i lådan. 2 kort i lådan. 3 kort. 4, 5, 6, 7, 8 och 9 kortlådan. Jag knäppte mina fingrar. Och mitt framför ögonen var fortfarande 1, 2, 3, 4 och 5 stycken spelkort. Jag knäppte fingrarna en gång till. Korten de försvann och publiken sa vadå? Fantastiskt! Ja! Och det var mitt första trick! Det är helt fantastiskt.